att komma hit till Soliden och det är framförallt jättetrevligt att se er alla här. Och skönt och varmt. Jag hoppas att vi kan fortsätta ha en skön och varm kväll. Då är samlade här. Så tycker jag ändå vi ska väl ändå fira kronprinsessan. Ganska härligt att stå här och så hör man hur den här sången liksom vandrar fram över gräsmattan tillsammans med er. Tusen tack! Och jag vill också tacka givetvis för att ni har tagit er den tiden att komma hit idag. Idag, en solig dag. Men tack för att ni gör er det besväret. Det är fantastiskt fint att se så. Och så hoppas jag att ni har möjligheten att spendera tid tillsammans med, ja, familj, vänner, nära och kära. Och ta vara på de här sommardagarna så att vi står boostade inför vintern. Då finns till. Och nu mina vänner, stanna på ingång och då kommer vi ihåg att vi håller. Nej, de fotos är prima. Ja. Thank you. Happy birthday, thank you. Come on, Lord. Good night. And get them to stand in the shade. Nice background as well. That would be good. Hit och är väldigt tajt gäng.
tilldelas en idrottare som gjort en helt fenomenal fjolårssäsong i NHL. Han blev då första back på 30 år att nå över den magiska gränsen 100 poäng under en... Jag skulle säga att det är en tankeställare och det är lite därför så jag har valt att komma hit. Aktiv på sin fritid om du har sin fritid och då är det skönt att tacka.